Hej! Jag heter sol karina Varmt välkommen till podden Allt om änglar. Här delar jag mina erfarenheter av att se änglar, prata med änglar och faktiskt få hjälp av änglar. Och jag har så otroligt många änglarberättelser att dela med mig av. Så småningom så kommer de i podden. Jag kanske inte har hunnit så långt än att jag börjar dela mina erfarenheter. Men ska jag vara helt ärlig så har jag faktiskt mer erfarenheter av ljusvarelser och änglar än vad jag har av andliga guider, andra sidan och ja, en massa sånt smått och gott som finns. Och det vill inte säga lite, för jag pratar lika mycket med dem som jag pratar med änglar. Idag tänkte jag faktiskt prata om, jag tänkte ge dig lite tips och det är helt gratis. Det kan du hämta, det finns en länk så att du kan hämta en pdf-fil med bilder på änglar som du kan måla. Jag har alltid älskat att sitta och måla målarböcker, sådär ni vet. Som barn målar man ju mycket målarböcker. Men jag gör gärna det som vuxen också för jag tycker det är så otroligt meditativt. Att ha en massa vackra färger och bara sitta och måla och följa liksom den där, hur man fyller i färger utan att egentligen tänka så mycket, utan bara vara. Meditation kan ju vara väldigt många olika saker, eller att stilla sig. Jag tänker på alla som är utbrända och utmattade och stressade och Gud vet allt som vi människor upplever idag i samhället. Varför inte börja måla änglar? Jag har gjort en liten pdf-fil åt dig så du kan på länken som finns i den här podden eh, hämta den pdf-filen, skriva ut och börja måla änglar. Det du gör då när du målar änglarna det är helt enkelt att du skaffar färger som du tycker om att måla med. Det finns ju en massa olika sorters kritor, pennor, färger. Det ska vara färger som du trivs med. Sen skriver du ut de här änglapapperna som du får en pdf-fil av mig då. Och Sen kan du sätta dig, tänd ett ljus gärna. Har du någon sån där liten änglastaty så ställ den gärna på bordet eller någonstans. Så att du verkligen får den här ängla atmosfären också. Änglar är ju det här ljusa, goda, vackra, fina inom oss. och Jag tror att ju mer vi övar på det, desto mer kan vi leva det och vara det också. Jag tror nämligen att vi kan fokusera väldigt mycket på att vara i elände och problem eller att vara i ljus och stillhet och glädje. Och Därmed är det inte sagt att livet alltid är enkelt, men vi får ju öva. Det är det vi har möjlighet till, att öva på. Att vara i en mildare, ljusare, vackrare värld, så att säga. Så bjud in änglarna genom att du lägger en intention för som jag brukar säga. Vill du att änglarna ska komma måste du bjuda in dem. Och jag bjuder alltid in den mest perfekta ängeln. Och du vet väl att om du bjuder in en ängel så ska det kännas bra. Du ska känna dig trygg och du ska känna dig lugn. Gör du inte det så är det inte en ängel som kommer, då är det någonting annat. Så ibland kan det vara viktigt att man verkligen lär känna änglarna genom meditation, englahealing och så vidare för att kunna känna den där mjuka, varma, behagliga, snälla vibrationen som änglarna har. Sen när du har tänt ditt ljus, har en liten änglastaty, du har dina färger och du har skrivit ut de här papprena med änglabilder, då bjuder du in de, de mest perfekta änglarna att vara med dig i rummet. Och stanna upp ett ögonblick, man kan till och med blunda en liten stund och bjuda in änglarna, så att du med intentionen bjuder in änglarna. Sen sätter du dig och målar änglar. Jag menar, kan man fokusera änglar på ett bättre och kraftfullare sätt? Egentligen. Och länk till pdf-filen med änglarna hittar du förstås i den här podden då. Annars så går du ju att googla på svartvita änglar. Du kommer säkert att hitta massor av bilder du också som du kan använda. För vad jag vet så finns det inga målarböcker med änglar. Men vem vet, det kanske kommer. Har du nu bra när du ska bjuda in änglarna, fokusera mer änglar genom att börja måla änglar. Och har du barn och barnbarn, då har du ännu större anledning att måla änglar. Varför inte ta dem med? Eller varför inte bjuda hem ett gäng kompisar och sitta en hel kväll och bara måla änglar. Har det så bra! skött om dig! Och tycker om min änglapodd får du jätte, jättegärna dela den så att fler hittar den. För jag tror på att det vi övar på blir vi bra på. Och vi ska dela det fina vi kan i den här världen. Ha det så bra! Hejdå!